Så att jag tog bort det, står en bärande pedestal här då, va? Mm. Men vad heter det? Nej, jag vet inte. Så jag sa det, det blir ju mer och mer hela tiden. Man plockar bort nu då, va? 3 små tomtenissar. Lukas! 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 Jag ska inte ställa dig upp nu. Lukas! Lukas! Spännande grejer. Har du hittat Dennis? Något som smakar gott. Vad gör vi? Ja, titta du. Vad ska du gå, Christian? Hej gubben! Ja, jag vet inte, roligt när man bara blir trött. Här. Vad snällt att sitta nu då. Den är så god alltså. Var det roligt ljus vi hade? Nu sitter de så här still när man filmar, men inte de massa kort. Att jag inte står med mig där. Kommer det några tärnor där med, killarna? Ja, har ljus. Och Kristoffer bara ligger där, armarna upp. De är så kryper iväg, Lukas. Ja. Frida! Hej! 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 Mm.